Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Studio ÖSK. Idag har vi äran att ha med oss vår ordförande Kent Persson. Varmt välkommen. Tack så jättemycket. Hur är läget med dig? Ja, men det är bra. Jag tycker att det är stort och bra. Sen får vi väl ändå konstatera att med det läget i världen med kriget i Ukraina så vaknar vi väl alla upp lite dystert och undrar hur världen ser ut. Och vi bidrar ju också som klubb till det. Jag tyckte att vår insats i hemmamatchen mot Örgryte, att vi ändå visar vårt stöd och att vi skänker biljettpengarna, det var i alla fall ett sätt för oss att visa vår solidaritet. Men utöver det så är det ju läget bra och vi ser fram emot säsongstart i Superettan. Ja, vi drog in, det var ju strax över 40 000 kronor. Det är i vissa öron kanske det inte låter som så mycket, men det är ju ändå fantastiskt att vi kunde göra det. Ja, och en bra insats. Och jag tror faktiskt också att det var ju 1400 personer som kom och tittade på matchen. Jag tror att det bidrog lite grann att vi också signalerade att den här matchen kommer vi göra och visa vår solidaritet för Ukraina. Så att 40 000 kronor in, jag tycker att det är jättebra. Ja, och vi får väl tacka alla som var här på plats. Det var ju ett fantastiskt stöd också, utöver själva biljettpriserna så. Det är ju första gången du sitter här i studion. Hur känns det här? Nej, men jätteroligt. Också roligt att få en möjlighet att prata lite ÖSK runt omkring och nå ut till alla de som är intresserade av ÖSK. Så att det är väl jättebra. Jag tycker att det här är ett bra initiativ. Jag vet att ni har jobbat med det länge och jag tycker också att det här är en av de kanalerna som vi ska jobba ännu mer med. Jag tror nämligen att just det här med tv, egenproducerat material, det ni tittar på med det dokumentära materialet, jag tror att det kommer att öka intresset för vår klubb. Jag är lite nyfiken på hur du har haft det sedan du blev ordförande här. Den första tiden i klubben. Det var ju i höstas som du blev ordförande. Ja, i mitten av december. Ja, höstas, i vintras. Ja. Ja, men hur har den här första tiden varit? Nej, men jättespännande och intressant. Det jag visste var ju att det är ett stort intresse runt klubben. Och det är klart att det har väl visat sig vara ännu större än vad jag egentligen kunde ta in. ÖSK har en speciell plats i örebroarnas hjärta. Det är väldigt många som bryr sig om den här klubben. Det är väldigt många som önskar att vi ska nå sportsliga resultat. Men det är också något fint och det är också någonting som vi ska bära. Alltså vi har ett förtroende hos örebroarna som vi ska bära. Så det tycker jag, det är den ena delen som har varit väldigt roligt att få ta del av. Engagemanget hos örebroarna. Också engagemanget hos de som är med och finansierar den här verksamheten, våra partners. Ett stort tack till alla de som jag har haft en möjlighet att få träffa och samtala med. Där finns det, tycker jag, både tålamod, men det finns också en stark tro på att vi kan komma tillbaka. Den tredje delen som har varit viktig för mig, det är ju att försöka träffa verksamheterna. Alltså både ni som arbetar i verksamheten, vår idrottsliga del och de människorna som står ganska nära klubben. Och det har ju lagt ett par månader på att försöka ha en dialog, men framförallt faktiskt att lyssna in. Hur fungerar verksamheten? Vad kan vi dra för lärdomar av de tidigare åren? Och hur kan vi gemensamt förbättra verksamheten framåt? Det är ju det jag har försökt att lägga tid på de här månaderna. Vad har du för bild av själva beslutsfattandet under slutet av förra säsongen, inledningen av det här? Har det varit tuffa beslut har varit tvungna att tagit? Eller styrelsen har varit tvungna att tagit? Nej, men det första vi signalerade från styrelsen när jag kom in, det var att vi skulle få en tränare på plats snabbt. Och jag sa att innan jul skulle det vara löst. Jag noterade i sociala medier att för varje dag vi närmar oss julafton så väntade örebroarna på när kommer beskedet. Ja. Och vi gav ju beskedet den 23, dagen innan julafton. Men jag tror att det där var faktiskt ganska viktigt för oss att hålla tempot uppe. Vi hade flera bra kandidater till tränarjobbet. Och när vi till slut diskuterade, pratade, intervjuade så landade vi ju ner Joel Cedergren. Det kändes väldigt rätt när vi presenterade honom inför jul. Och jag ska säga det att det känns ännu mer rätt nu. Det var en av de viktigaste pusselbitarna att ta snabbt. Och det är ju ett svårt beslut att ta. Vem ska man rekrytera som tränare? Men värderingsmässigt känns Joel helt rätt. Han har också en syn på fotboll som jag tror kommer bli helt rätt för den här klubben. Han vill spela attraktiv fotboll. Det kommer ju att vi kommer att kunna locka tillbaka publik och kanske nå segrarna. De övriga delarna har faktiskt handlat väldigt mycket om att ta in information, kunskap
också diskutera i styrelsen. Vad behöver vi göra på kort sikt och lång sikt? Mm. Jag har ju resonerat med både styrelsen och människor runt omkring klubben. Att just nu har jag egentligen tre perspektiv. Vad kan vi göra inför säsongstart? Vad kan vi göra under den här säsongen? Och vad är det vi ska påbörja under 2022 för att komma rätt in 2023? Mm. Så det är de perspektiven jag har haft. Och då faller ju olika frågor naturligtvis ner lite olika i tiden. Så att jag tycker att styrelsen har varit väldigt välkomna att ta in mig i arbetet. De har varit generösa och ställt upp mycket. För vi har haft många möten på kort varsel för att försöka hålla uppe tempot. Och de har ställt upp mangrant i styrelsen och det uppskattar jag. Mm. Och alla runt om klubben och i klubben har också ställt upp väldigt mycket för att liksom hjälpa mig in i klubben på bästa tänkbara sätt. Så att jag tycker att det känns som att vi har fått en bra start. Mm. Vad är det för konkreta beslut vi har tagit hittills då? På kort sikt? Ja, det viktigaste tycker jag, förutom Joel, det är att vi också haft resonemang kring utifrån den budget vi har och verksamhetsplan som tog i höstas så finns det skäl att försöka justera några. Och börja med ekonomin så har vi ju intäkter på ungefär 40 miljoner in. Mm. Det är ju superettamått väldigt starkt. Men om vi blickar framåt och också vill bli topplag i allsvenskan då kommer vi behöva stärka intäkterna för att ge bästa möjliga förutsättningar till det sportsliga. Då hade vi ett resonemang både styrelsen och tillsammans med kontoret. Kan vi höja ambitionen något? Mm. Mm. Och också nå den ambitionen. Så för, utöver budgeten på 40 miljoner intäkter så beslutar vi gemensamt att vi ska försöka få in 3 miljoner till. Jag tycker att det var ett viktigt första beslut att kunna ta. För att gemensamt vi kan plocka in 3 miljoner till, då är det ett steg till att stärka verksamheten. Den andra diskussionen vi hade, det var ju kring årskort. Och det är ju jätteviktigt att få hit våra supporters igen. Utifrån att det var en pandemi. Om man tittar på fotboll på tv. Och då ska jag säga till er, det ska ni göra. Men ni ska framförallt titta på fotboll på plats. Fotboll live är det bästa. Bra. Och då ska ni lösa ett årskort. För det är det bästa sättet att stötta klubben. Så då höjde vi ambitionen på det också. Vi tittade på vilka mål ligger, vad är rimligt. Och då har vi satt målet 1750 sålda årskort. Mm. Vi har gått över 1000 gränsen. Så det är en bit kvar. Men vi tror ju att det är möjligt. Så att det ska vi jobba vidare med. Och den tredje delen som vi har haft resonemang om, det är ju delaktig inflytande. Hur kan vi stärka det? Och det är ett mycket mer långsiktigt jobb. Mm. Men det vi också då landade ner i, det är ju, kan vi arbeta med att få in fler medlemmar? Mm. Och då har vi också satt konkreta mål på hur många medlemmar ska vi få in till klubben? För det är ett sätt att stärka klubben. Mm. Det var det vi faktiskt tog i det korta perspektivet. Sen kommer det få bäring på hur vi ska jobba i det längre perspektivet med de här delarna. Men det har varit prioriterat nu. Mm. Finns det någonting som du hade velat göra annorlunda eller någonting du har lärt dig redan nu i hur organisationen och så fungerar? Nej, men jag tycker att vi har goda förutsättningar. Hur man än vrider och vänder på det så är 40 miljoner intäkter. Det är mycket pengar. Mm. De ska vi se till att hantera på ett klokt sätt. Vi har ganska mycket resurser ändå i antalet anställda. Det är alltid lätt att titta i en verksamhet att man vill ha lite mer. Mm. Och det tycker jag är bra, att vi har en högre ambition. Men jag kommer ju också från verksamheter i Paddelförbundet. Där har vi en anställd. Så att alla de anställda vi har här, det tycker jag är ju jättemycket. Och ser liksom en enorm potential i att kunna jobba. Så att det finns mycket bra som är på plats. Det som jag har lärt mig också i och för sig då i alla de här samtalen, det är att fotboll, likt vilken verksamhet som helst, tar tid att förändra. Mm. Och det är också så att ska vi ta ÖSK tillbaka till en position där vi blir en framgångsrik klubb. Det vill säga att vi vill till och med vara med och fightas om SM-titlar. Mm. Då är det, skulle jag säga, snarare en femårsresa än en 8-månaders projekt. Ja. Och även där måste jag ju stilla mig i mitt engagemang. För att jag vill att det ska gå fort. Och jag har också sagt tidiga intervjuer direkt efter jag blev vald. Mitt tålamod kanske inte är allra bästa. Jag vill att det ska ske saker och ting fort. Och det vill jag fortfarande. Mm. Så att tar du målsättningen inför den här säsongen. Ambitionen är att vi ska tillbaka till allsvenskan. Mm. Men om vi tittar på målsättningen att vi ska bli en framgångsrik klubb. Och tillhöra toppen i allsvenskan. Då tror jag också det kommer krävas en hel del tålamod. Och det måste jag också ta in och jobba med. Mm. Vad skulle du säga är de allra viktigaste områdena just nu för klubben?
Alltså de viktigaste områdena kortsiktigt såklart, det är att skapa lugn och ro kring den idrottsliga delen. Jag förstår att det var mycket tufft och kämpigt förra år. Vi måste nu ge laget den tryggheten i att det de har på gång med Joel, med en förändrat spelsätt, få det på plats. Mm. Ser vi över hela säsongen så känner jag mig trygg att vi kommer att vara med och fightas om direktplatserna till Allsvenskan. Men vi tappade ju också en del här i jul och coronasjukan när vi kom tillbaka i januari. Det är faktiskt så att det var typ 3 veckor som slog sönder utav att vi hade sjukdomar. De 3 veckorna ligger vi efter. Så att återigen lite tålamod. Det där tror jag faktiskt är viktigt att både vi i styrelsen, klubben som helhet, men också ni som håller på ÖSK, supportrars och alla ni som följer klubben, inse att det tar en stund att ställa om även den idrottsliga delen. Vi kommer att kunna vara med och fighta som att ta oss tillbaka till Allsvenskan. Men vi måste ge det här laget lite omtanke och kärlek och faktiskt tålamod att de får komma på plats. Så det tycker jag det är kanske det viktigaste i det korta perspektivet. Så att vi inte blir stressade om det blir ytterligare någon förlust. Långsiktigt blir det här bra. De andra delarna har ju rört vid att det är jätteviktigt att vi jobbar med att få in intäkterna, att vi får tillbaka publik och att vi börjar titta på hur kan vi förstärka eventet. Alltså hur kan vi rama in upplevelsen kring våra hemmamatcher så att de blir lite bättre. Mm. Ja, men det är precis som du var inne på här, en lite knackig inledning på säsongen med sjukdomar och skador och sen kanske lite uteblivna resultat. Mm. Jag vet att det finns en viss oro redan nu där ute om målsättningen är för hög för i år. Vad säger du om det? Nej, men jag kan förstå att man blir lite nervös. Och jag vill också bara liksom då ändå understryka 2 saker. Målsättningen står fast. Vi har en hög ambition för den här säsongen. Och med den ekonomi vi har så ska vi klara det. Med den laguppställning vi har idag en väldigt bra lag, så ska vi kunna nå det. Vi jobbar med att få in ytterligare kanske 2-3 spelare i kompletterande rekryteringar. Men det ser bra ut. Vi måste bara ha lite tålamod på att de ska få det på plats. Så att nej, jag är inte orolig utan ta det lugnt. Men däremot så tror jag också att vi måste zooma ut att det första steget på den framgångsresa vi vill göra, det är att ta oss tillbaka till Allsvenskan. Men vi vill ju gå ifrån att ha varit ett lag i den nedre delen, mitten, nedre delen, så vill vi ju etablera oss i den övre delen av tabellen. Det kommer att ta lite mer tid. Mm. Vi har ju höga målsättningar för båda våra lag. Mm. Damerna har också en målsättning av att gå upp. Mm. Vad ser du framför dig med deras resa de behöver göra den här säsongen? Ja, men där har vi också förstärkt in. Bra tränare in. Vi jobbar med laget och förstärker de olika delarna. Och jag vet ju att det är väldigt tufft att ta sig upp i och med att de måste först och främst vinna sin serie och sen är det kval för att ta sig upp. Men med de satsningar vi har gjort så tycker jag att det ser bra ut. Sen är det såklart att det vi behöver göra i klubben på totalen, det är ju att just nu har det varit väldigt stort fokus på herrverksamheten. Och det är klart att när vi åker ut från Allsvenskan ner i Superettan och vi ska göra resan tillbaka, så förstår jag att det mediala intresset ligger där och klubbens intresse. Men tittar vi lite grann över de kommande åren, då måste det bli en lite bättre balans mellan herr, dam och ungdomsverksamheten som är vår framtid, akademiverksamheten. Mm. Så att jag tror att vi ska och tycker att vi ska ge damerna lite mer utrymme och lite större utrymme. Det är en viktig satsning som vi gör och som vi ska vara stolta över. Det är ju, tycker jag, helt självklart att vi ska vara en klubb som har höga ambitioner både för herr- och damlaget. Mm. Du var inne lite på det nu också, akademin. Mm. Där har vi gjort ganska rejäla satsningar får man väl säga. Trots att ekonomin kanske är något svagare i år. Mm. Hur har ni i styrelsen diskuterat det där? Jag tycker att vi är på väg in när det gäller den idrottsliga delen också i ett övergripande perspektiv som är rätt. Tittar vi på Axel Kjells roll förra året så blev han ju fotbollschef, sportchef. Mm. Men fick egentligen inte fullt ut tillämpa det med tanke på hur stökig säsongen var. Han fick börja som tränare, vi hade tränarbyten.
det här blir ju första säsongen och första året där han med fullt fokus kan ägna sig åt sin nya roll. Och i den rollen gäller det ju att hantera herrlaget, rekrytera några spelare, stötta Joel och laget. På samma sätt på damsidan, men också ägna lite mer tid åt akademiverksamheten. Jag tycker att det funkar väldigt bra. Det vi nu ser i Axels roll, hur han arbetar tillsammans med Joel och arbetar fram herrsidan, ser jättebra ut. Han jobbar lika bra med damsidan och vi kommer få se också, tror jag, en uppväxling precis som vi ser på akademiverksamheten. Det jag vill säga med det är att med den förstärkningen på totalen så ser det bättre ut. Vi har också gjort justeringar i hur vi jobbar med styrelsen gentemot idrottsliga. Det är att Axel nu direkt rapporterar till styrelsen om det idrottsliga i alla de här tre delarna. Mm. Det gör att kunskapen blir fördjupad i styrelsen och vi får i styrelsen en bredare diskussion kring hela idrottsverksamheten. Och därmed kan vi förhoppningsvis ta klokare beslut som underlättar för alla de här tre delarna att kunna fortsätta utvecklas. Mm. Så att det kan låta som en liten förändring om man är utanför styrelsearbetet och någonstans i verksamheten. Men för styrelsen är det en helt central förändring. Mm. Där vi faktiskt får in mycket bredare och bättre diskussion och kunskapsunderlag i hur vi kan ta beslut så det stöttar alla delar. Så det är jag förhoppningsfull för att det kommer bli bättre. Det Axel nu har gjort och prioriterat när det gäller akademiverksamheten är att anställa in heltid. Mm. Det tror jag är helt rätt. Och det är nog bara början på vad vi behöver göra. Tittar vi på andra akademiverksamheter i de andra städerna, ta Norrköping till exempel, så är de många fler heltidsanställda. Och det är klart att det är en investering i klubbens framtid. Det skulle jag säga det att det är något som är prio de kommande 4-5 åren, så är det att få fram resurser för att kunna investera i akademiverksamheten. Det är superviktigt. Mm. Det är ju snart dags för årsmöte också. Mm. Den 14 mars. Kallelser och allt underlag finns på vår hemsida. Hur känner du inför det årsmötet? Blir du omvald? Ja, det får vi väl hoppas. Jo, men det tror jag. Jag får väl hoppas att den här korta tiden, att det ändå finns en vilja att förlänga och ge mig ett mandat att få jobba ett helt år med en hel verksamhet. Och sen får man väl ställa de kritiska frågorna när vi kommer in på årsmötet 2023, om vi inte har levt upp till det som är vår ambition och våra luften. Men det hoppas jag att jag blir omvald så att vi kan ta tag i 2022 års verksamhet ordentligt och jobba in i 2023. Det som jag tycker är roligt med årsmötet nu, det är ju att restriktionerna har släppts. Så nu kan vi faktiskt ta ett riktigt årsmöte där medlemmarna kan få komma och resonera om ÖSK, träffa oss och att vi får en happening. Jag tror också att det där är jätteviktigt. Så att jag hoppas att många av er sätter av tid i kalendern och kommer till vårt årsmöte. Det är första gången på länge som vi har möjlighet att ses och träffas. Mm. Hur kommer det se ut där, upplägget? Ja, men upplägget är att vi har ju två årsmöten. Det ena är ju så att säga bolaget som kommer bli ganska kort möte. Mm. Sen kommer vi ta liksom en paus. Och i den pausen så är det ju meningen att vi ska få höra våra Joel, Axel, få bli intervjuad om verksamheten. Så att vi får ett resonemang och att publiken också kan få ställa frågor. Och sen går vi över på föreningsårsmötet. Och där blir det ju motionsbehandling och behandling av verksamheten. Plus att jag tänker nog under det årsmötet också lite lägga ut texten kring vad kommer att hända i år och lite grann hur ser vi även på 2023. Mm. Härligt. Hoppas vi att vi har många av våra medlemmar på plats. Ja, hoppas vi. Mm. Jag tänker att vi ska hoppa in på lite tittarfrågor vi har fått in. Mm. Det är ju mycket som du var inne på. Det är mycket som kretsar kring herrlaget. Men så får det vara. Om vi börjar här då. En konkret fråga. Vart är satsningen för att nå allsvenskan direkt? Mm. På fler än ett ställe har det pratats om en rejäl satsning. Att vi kan riskera en stor del av budgeten. Mm. Helt ärligt så tycker jag att den satsningen inte syns än. Mm. Vad är din definition av en satsning? Ja, min definition av satsning är att vi lägger tillräckligt mycket resurser på att ha ett bra lag på plats. Som sa, har vi ungefär 40 miljoner intäkter. En väldigt stor andel av det går till vårt herrlag. Så att tittar vi på den stommen vi har i laget så är det bra. Vi ska kompletteringsvärva. Så att vi satsar mycket. Tittar vi på totalbudgeten så beror det också lite grann på, klarar vi av att nå de här 3 miljonerna extra som vi får in.
då ser det lite bättre ut. Men vi har ju i styrelsen haft en diskussion kring att vi är beredda att för 2022 gå med underskott och ta vårt egna kapital för att investera i den idrottsliga delen för att direkt kunna ta oss tillbaka till Allsvenskan. Så att den satsningen har gjort, och med Superettan mått mätt, så är detta en rejäl spelarbudget vi har. Okay. Mm. Det är fler frågor här på samma tema. Vart är satsningen för att komma tillbaka direkt till Allsvenskan? En drös med bra spelare har lämnat och vi har i princip bara tagit in unga spelare som kan bli bra på sikt. Vi har ett bra lag, en kombination med väldigt många spelare, eller många. Vi har ett gäng som är 30-årsåldern, som har bra erfarenhet och som vi vet har en väldigt hög högsta nivå. Det är ju tanken att de ska liksom bära laget. Sen har vi kompletterat in det med många spännande, intressanta unga spelare. Och det tror jag vi ska vara glada över. För att om vi tittar på vad ska vara strategin framåt för ÖSK. Ja, det måste också vara att kunna hitta de här unga spelarna som har stor talang. Jag tycker att ÖSKs roll i svensk fotboll ska vara att hit kan man komma som ung spelare. Känna sig trygg i att man får en väldigt bra fotbollsutbildning. Att man får goda förutsättningar att utbildas fotbollsmässigt. Och så goda att man till och med sen så småningom ska kunna röra sig till större klubbar. Kanske till och med i Europa för att få en möjlighet. Om vi hittar den rollen och hittar de spelarna, då kommer framgången komma på lång sikt. I det korta perspektivet så är det nog precis det vi behöver. Unga, hungriga spelare som vill in och visa vad de går för i kombination med rutinerade spelare som vet vad som krävs. Tittar vi på vad som krävs den här säsongen, så är det ju så att vi kan inte förlora särskilt många matcher. Nej. Alltså jag gissar att vi kanske kan förlora 3-4-5 matcher. Mer är det inte på hela säsongen om vi ska vara med och strida om direktplatserna upp i Allsvenskan. Och då behöver man en kombination av både unga spelare och rutinerade spelare. Och det tycker jag att vi har. Och jag tycker att vi har satsat så. Skillnaden är återigen det vi har pratat om tidigare i programmet. Det är ju att Joel har kommit hit och har en annan spelidé. Mm. Den idén måste tränas in och vi har kommit en bra bit på vägen. Men det är lite till som behöver komma på plats. Du sa i ditt tal att ni skulle bygga en trupp för att bli ett mittenlag för Allsvenskan. Mm. Tycker du vi har gjort det? Jag tycker att vi är på god väg. Mm. Den här fokuset nu, den här säsongen, är att bygga ett lag som kan ta oss tillbaka till Allsvenskan. Mm. Och det tycker jag att vi har. Med ett par kompletteringar till så kommer det kännas ännu lite tryggare. Tittar vi då på den stommen som då förhoppningsvis följer med in i nästa säsong, som är ytterligare några kompletteringar, så ska vi på 1, 2 eller kanske 3 år kunna ta oss upp på den övre delen utav tabellen. Det är det som är vår ambition. Mm. Vad är din känsla inför säsongen och är du nöjd med de nya spelarna som kommit in i truppen? Ja, min känsla är att när jag besöker spelarna i omklädningsrummet, träning och ser dem på match, så tycker jag att vi har en god harmoni i klubben. Och en god harmoni bland spelarna. När jag kom in i höstas, alltså här i december, då var det faktiskt inte riktigt så. Det kan jag förstå, att man var ganska stukad, besviken och ledsen. Nu tycker jag att jag träffar spelare som är rak i ryggen, som säger till mig att det här kommer att gå. De är fyllda av energi. Och jag tycker att vi börjar se att självförtroendet börjar komma tillbaka. Så att sett över hela säsongen så har jag en väldigt god känsla att vi kommer ha en god möjlighet att ta oss upp. Om vi hinner bli klara med alla delar fram till säsongstart, Braga-matchen, det hoppas vi, men vi får väl se. Så återigen, lite tålamod, så ska det nog det där liksom kunna gå att ordna den här säsongen, det tror jag. Mm. Jobbar vi med någon sorts beredskap om det skulle börja gå dåligt i början av säsongen? Men jag tror så här att det är idrottsmän vi pratar om och hela inställningen när man är elitspelare, det är ju att man går in i varje match med ambitionen att vinna. Och det känner jag att när jag pratar med det här laget, det är den ambitionen de har. Mm. Vår förväntansbild på laget ska kombineras med att ambitionen är att ta oss tillbaka till Allsvenskan, men förväntansbilden måste också vara realistisk. Kan vi ta oss tillbaka? Ja, det kan vi. Kommer vi ha råd med några förluster under årets säsong? Ja, det kommer vi ha. Vi kommer att bli bättre och bättre för varje vecka som går.
Så att det handlar faktiskt nu om att känna trygghet i att vi har valt rätt. Det har vi gjort. Trygghet i att ha tålamod. Varje vecka som går, tala för oss. Mm. Fortfarande inne på lite samma tema som du pratar om där. Hur ser du på tidsfaktorn att få till en samspelt och fysiskt vältränad trupp innan start av Superettan? Jag tror att vi kommer att vara... Tittar vi på vad som hände mellan matchen Eskils minne och hemmamatchen mot Örgryte, så tyckte jag det var ett jättestort steg framåt. Då ska vi ändå komma ihåg att Örgryte-matchen, det var första gången som vi hade en tilltänkt elva på plats. Mm. Och då saknades det fortfarande ett par, tre spelare. Så att vi är inte där att vi ändå har spelat ihop det som är vår startelva. Det är ytterligare en liten, liten stund kvar. Och då tycker jag ändå att de beskeden vi har fått, det tyder på att det här kommer att kunna bli riktigt, riktigt bra. Mm. Vad tycker du är de viktigaste delarna i att skapa en stark grupp för att vinna matcher? Ledarskap. Alltså ledarskap är jätteviktigt. Och i ledarskap tycker jag att tydlig ledare som visar vägen, sätter upp målen, men också bjuder in till delaktighet. Och här gäller ju att vi kombinerar ledarskapet i klubben på totalen. Så här, Joel och Axel som har ledarskapet för det idrottsliga. Joel liksom i allra högsta grad för det idrottsliga liksom på plats. Axel stöttar upp. Men även vi andra måste visa ledarskap och gemenskap. Det vill säga att vi står upp för varandra. Och det är lätt i medgång. Men vi måste också stå upp för varandra i motgång. Det är det enda sättet att vi faktiskt kan lyckas framåt. Vad är de topp tre prioriterade punkterna ni i styrelsen ska fokusera på för att ta oss tillbaka till Allsvenskan? Ja, kortsiktigt får laget på plats. Det är vi igång med. Jag tycker att vi har rekryterat rätt ledare. Jag tycker att det som vi har pratat om tidigare, ekonomin är jätteviktig att jobba med. Det gör vi. Få tillbaka så att vi får mer publik. Och sen öka delaktighet, få fler medlemmar att vara delaktiga. Det tycker jag är en av de viktigaste sakerna för 2022. Tittar vi inför 2023, då finns det en sak till som vi behöver jobba med. Och det är att titta på nya intäktskällor. Alltså hur kan vi arbeta med intäktsströmmar till klubben? Och det har vi påbörjat i arbetet. Det finns en hel rad olika idéer. Det ska vi jobba med under 2022. För att, tänker jag, under hösten 2022... börja presentera det och känna på och börja lansera det. Så att när vi kommer in i 2023 så är det på plats ytterligare ett antal nyheter. Och det kan jag inte berätta vad det är. Nej. Utan det får vi faktiskt återkomma med. Men det arbetet är i full gång. Och för styrelsen i dess interna arbete som inte kommer synas så mycket utåt. Då skulle jag säga det att när säsongen är igång och rullar. Då är det en av de viktigaste frågorna vi har. Har ni tillräcklig insikt i vad som verkligen krävs för att lyckas? Alla tror sig kunna, men få har insikt. Så är det ju. Vi är alla glada amatörer på läktaren när det handlar om fotboll. Och jag tror också att det är viktig insikt när du sitter i styrelsen. Det är att vi är inte proffs på det idrottsliga. Och ska inte vara. Vi ska vara duktiga på att sätta målsättningar. Följa upp målsättningarna. Vi ska vara duktiga på att stärka intäkterna. Så att vi också har en stabil ekonomi över tid. Och också kunna fatta bra beslut när det krävs extra pengar. Mm. Det kan vara till spelarförstärkningar. Vad kan vara. Det är den rollen vi har. Sen ska vi vara stöttande mot det idrottsliga. Och stöttande in i verksamheten på totalen. Jag tycker att vi är på väg att hitta det. Och det är min ambition som styrelseordförande. Att vi ska sätta tydliga målsättningar. Vi kommer ibland vara lite jobbiga i att vi också följer upp det och tjatar kring hur går det. Mm. Men vi ska också vara stöttande i att hitta lösningar. Så att det är styrelsens roll och där ska vi vara. Och det innebär att när det gäller idrottsliga, ja, då kommer vi vara på läktaren, publik som alla andra och heja fram laget. Men jag har inte mer expertkunskap än någon annan på läktaren i detta. Nej. Ska vi se här då. Lite arenafrågor här har vi. Mm. Vad kan göras för att förbättra helhetsupplevelsen? Är det något nytt som händer redan den här säsongen? Det är massor av saker som behöver göras kring arenan. Delar förfogar vi över själva. Merparten är ju tillsammans med Örebroporten. Nu är vi ganska nära säsongstart så vi får se. Men några olika nyheter kommer att komma och presenteras. Jag har ju tidigare sagt att en av de prioriterade sakerna på min lista, det är att försöka hitta
hitta en möjlighet till att få en lokal och en samlingspunkt i arenan. En pubverksamhet där Örebro supporters och medlemmar kan samlas inför match, under match, efter match, men också löpande. Mm. Där vi kan få en mötesplats där vi kan diskutera ÖSK. Det är en av våra prioriterade uppgifter som vi jobbar på, så att vi ska kunna hitta en sån lösning på arenan. Och jag hoppas att vi kan göra det och presentera det inför säsongstart. Mm. Är det möjligt att ha det klart inför säsongstart? Jag tror att det är möjligt att presentera idén och vart det kommer att vara. Jag är inte säker på att dörrarna kommer att kunna öppnas till säsongstart, men vi jobbar på det. Så att så fort vi vet lite mer så kommer vi också berätta för er vad det är för pub-idé vi har. Spännande. Mm. När läggs mattan om på Bern Arena? Kan man ta över ägandeskapet själv? Om jag har förstått det rätt kring de som uppdaterar mig kring mattan, så ska den bytas i sommar, va? När det är speluppehåll. Stämmer. Och då kommer det på plats. När det gäller, jag tror att de menar hela arenan, ägandeskapet, så är det en ganska stor fråga som man behöver föra en diskussion med Örebro kommun som ägare. Jag tror också att en sån diskussion behöver involvera hockeyn, så att man ser på hela arenaområdet samtidigt. Vem ska äga arenaområdet? Vem ska utveckla arenaområdet? Vem ska investera? Mm. Tittar vi på Bern Arena, på fotbollsarenan, så är det alldeles uppenbart att vi är i ett läge där de kommande 5-10 åren krävs stora investeringar. Vi har ju en arena som idag tar ungefär 12 000 till publik, men har ganska lite faciliteter, alltså ganska lite servering, ganska få restauranger. Alltså det som idag den moderna fotbollspubliken efterfrågar har vi inte möjligt på den här arenan att ge dem. Det innebär att det måste börja hända någonting till den här arenan. Det är klart att den södra läktaren som kommer behöva rivas så småningom, där finns det möjlighet att bygga om. Men då tror jag man behöver titta på helheten. Hur kan vi bygga ihop en arena som hänger ihop och är liksom inbyggd så att det blir en bättre känsla? Då kommer vi också kunna få in fler serveringspunkter och fler restauranger. Men då kanske vi också behöver gå ner på publikkapacitet. Och jag är inte emot det. Alltså jag skulle säga så här. Hellre ha en arena som kanske har 7-8 tusen i max kapacitet. Och vi fyller den. Ja. Än att ha det 12 och det som idag halvtomt. Och vi inte har den här kringdelarnas buff. Så att det här är ett ganska långt arbete. Men det måste igång. Och det jag tror att Örebro sportklubb behöver göra, det är att ta fram en egen vision och en egen vilja. Vad vill vi? När vi har gjort det, då kan vi också börja driva frågan med Örebro kommun. Och då kan man också väcka frågan, krävs det en annan ägare av arenan? Och ska ÖSK vara en del av det ägarskapet? Mm. När du säger att det även behöver föras diskussioner med Örebro hockey, vad tänker du kring det då? Nej, men jag ser ju att tittar du på arenaområdet som sådant, om du ska investera i det här arenaområdet, så tror jag att försök att bygga ihop de här två arenorna. Gemensamma ytor, fler restauranger. Det kanske till och med så att det finns underlag för ett hotell. Det borde åtminstone finnas underlag för spelarhotell, alltså spelarlägenheter. Och då är det helt plötsligt så att det var ju två klubbar som har ett ganska stort behov. Ja, då finns det helt plötsligt behov av att ta lägenheter på arenområdet, då är det ju lättare att hitta en investerare när de vet att det finns en efterfrågan. Så därför tror jag att det finns jättemånga delar där vi skulle kunna samarbeta och hitta gemensamma ytor för att stärka hela området. Så att jag tror verkligen att det här är en diskussion, och den pågår ju, men jag tror att det är ännu viktigare att vi stärker den diskussionen mellan ÖSK och hockeyn när det gäller arenområdet. Och hur långt bort i tiden tänker man sig de här delarna? Är det 10, 15, 20 år eller är det 5? Ja, risken är om inte ÖSK börjar driva på att det snarare är 20 år än 10. Mm. Jag tror att vi måste sätta ett perspektiv på att vi vill ha en förändring på mellan 5 till 10 år. Och då behöver vi också ha, och snarare 5 än 10. Mm. Men då behöver vi också ha en diskussion med Örebroporten och Örebro kommun kring vad är det förändringar som kan göras under tiden. Mm. För ska jag vara riktigt ärlig så är arenans skick, den är så dålig, eller det är så pass dåligt att det är väldigt svårt att skapa en attraktiv miljö där man vill komma och umgås och hänga innan och efter matcher. Utan nu är den arena där man kommer sent och går tidigt. För att det är lite för tråkigt runt omkring.
det kommer inte gå framåt. Vi måste ha en bättre arena som gör att de som vill se fotboll verkligen prioriterar att komma på plats istället för att titta på det hemma. En till arenafråga här. När kommer avbytarbåsen tas bort? Det skymmer sikten. Ja, precis. Jag tror inte att vi kan ta bort dem, utan vi måste ha dem där. Så att, I'm sorry, det går inte. De får nog vara kvar. Där kan jag tillägga att det är relativt nya avbytarbås faktiskt, som kom bara här för någon säsong sedan. Så jag tror inte heller att det kommer ske någon förändring där. Man kan flytta upp på läktaren kanske. Sista frågan. Vilka konkreta mätbara mål ska verksamheten och framförallt tjänstemännen utvärderas gentemot när året summeras? Alltså, vilka objektiva mätvärden utgör gränsen mellan godkänt och underkänt? Med avseende på sånt som till exempel sportsligt resultat, sponsring, medlemsantal, omsättning och så vidare. Alltså i mitt resonemang, så när det handlar om att leda en sån här klubb långsiktigt, så tror jag vi ska akta oss för att sätta godkänt och underkänt. Däremot så tycker jag att vi ska sätta upp målsättningar. Och det jag också sagt flera gånger, det är att vi behöver ha realistiska målsättningar. Det är klart att vi alla kan önska att vi inom kort ska kunna vinna Allsvenskan. Det är helt orealistiskt idag med de förutsättningarna vi har. På samma sätt som att det är orealistiskt att säga att vi ska ha 100 miljoner intäkter om 2 år. Min väg i detta, och som jag tror är viktigt ledarskapsmässigt, det är att bryta ner mål och att sätta mål som är nåbara. Ungefär som vi gjorde nu. Kan vi öka intäkterna med 3 miljoner till? Och så är vi överens om det allihopa. Tjänstemän, styrelse, hela klubben. Då tror jag vi når det. När vi tittar på 2023 så behöver vi göra samma resa utifrån när vi ser en budget. Vilka intäkter har vi? Ja, men kan vi öka intäktssidan något till? Och det tror jag vi kan. Och då kanske vi pratar om 5 miljoner till. Och så ska vi jobba så, tycker jag, nu under flera år. Det gör, tror jag, att vi kommer att stadigt bli lite bättre varje år. Kommer vi nå alla mål som vi sätter? Jag hoppas ju det, men man ska också vara medveten om att det gör man inte alltid. För om man gör det, då har man kanske satt lite för låga mål. Det behöver vara mål som vi behöver stretcha oss lite för att nå. Men man ska ju lära sig och dra lärdomar utav när man inte når mål för att faktiskt förbättra sig. Så för min del handlar det inte om att belöna, bestraffa. För min del handlar det om att arbeta tillsammans för att kunna nå mål och för att i nästa steg kunna bli ännu lite bättre. Det tror jag är det sättet som vi ska jobba med i styrelsen tillsammans med verksamheten, både den idrottsliga delen men också alla de som är engagerade i klubben på sin helhet. Snyggt. Det var de frågorna som jag hade. Har du någonting sista du skulle vilja skicka med till de som har tittat? 2 saker. Har du inte blivit medlem i ÖSK ännu, bli det nu. För det är ett jätteviktigt stöd för oss. Och det andra är, köp ett årskort. Ska vi klara av att ta oss tillbaka till Allsvenskan så behöver vi stöd på Bern Arena. Publiken kommer ha en avgörande betydelse om vi ska kunna vinna alla de matcherna vi behöver. Så att in och lös ditt årskort och gör det nu. Bra, då är vi överens. Tydligt. Alla som ser det här blir årskortsinnehavare och medlemmar. Toppen. Bra. Ja. Härligt. Då tackar vi så mycket för idag och önskar er en trevlig helg. Och glöm inte bort att imorgon spelar damerna hemma mot Huskvarna här på Bern Arena. Så vi hoppas att ni kommer och tittar då. Ha det bra.